Under North Coast är Karlskrona ett stödfartyg. Vi förser bland annat andra enheter med bränsle. Det är det vi ser bakom oss just nu när vi håller på att tanka patrullfartyget Stockholm. Vi bunkrar andra fartyg till sjöss för att utöka tiden till sjöss för fartygen. De behöver inte gå in till land och tanka, utan på så vis kan man ha ett bättre taktiskt upptränande. Metoden vi använder kallas för rasstörn. Den går ut på att vi släpar en slang efter oss som fartyget efter oss plockar upp, ansluter till sin anslutning i fartyget, och sen pumpar vi över brännolja. Den röda bojen är till för att manöverofficeren på fartyget bakom oss ska veta hur långt fram och i sida han ligger jämfört med HMS Karlskrona. För att kommunicera under den här operationen använder man olikfärgade spadar som man rör i olika mönster, vilket betyder olika saker. Utmaningarna med att använda rasstörn är framförallt sjömanskapsmässiga. Det finns mycket slangar och tampar som man ska hålla reda på. I och med att vi använder oss av NATO-metoder så det är ingen skillnad att bunkra en svensk enhet eller en norsk eller dansk enhet.